Ja, jag får upp min sen, eller inte. Kom in här, så blir det 6,5. Lidans vänster blir in. Jajamän, så går 6,19. Linn 1,2. 6,8. Rebecka Kedemyr. 6,4. 9,1. Då har vi Kedemyr. Och 9,1 ner på T-spåret. Kommer de ut om fjärde och femte. 6,2 linan nitar till. Påbörjar till toppen av avgåsröret. Men i ledning, stopp med 6,5. Ida Svensson, 6,19. 1,2. 6,2. Lina Nilsson. 6,8. Rebecka Kedemyr. Och 6,4. Thank you.